Kristi lidande, pastorn. Man tänker fel när man talar om Kristi lidande. Är det inte så? Man tänker för mycket på själva tortyren, så att säga. Den kan ju inte varit så svår. Ursäkta, det låter naturligtvis förmätet. Men rent kroppsligt har jag nog i all anspråkslöshet lidit, så att säga, lika mycket som Kristus. Hans lidande var tämligen kort dessutom. 4 timmar eller så. Jag tyckte att jag såg ett mycket större lidande bakom det där kroppsliga. Jag kanske har fått fel för mig, men tänk på Getsemane, pastorn. Alla lärjungarna somnade. De hade inte begripit någonting. Inte nattvarden, inte någonting. Och så när rättkärnarna kom så sprang de. Och så Petrus som förnekade. I 3 år hade Kristus talat med dessa lärjungar. De har levt dagligen tillsammans. De hade helt enkelt inte fattat vad han menade. De övergav honom. Allihop. Han blev lämnad ensam. Pastorn, det måste ha varit ett lidande. Att förstå att ingen förstår. Att bli övergiven när man verkligen behöver någon att lita på. Ett förfärligt lidande. Men det var ändå inte det värsta. När Kristus blev uppspikad på korset och hängde där i sina plågor, så skrek han: min Gud, varför har du övergivit mig? Han skrek allt vad han orkade. Han trodde att hans fader i himlen hade övergett honom. Han trodde att allt han hade predikat var lögn. Kristus drabbades av ett stort tvivel minuterna innan han dog. Det måste ha varit hans mest fasansfulla lidande. Jag menar, Guds tystnad.